hemma i Sverige så läser jag på KTH i Stockholm till civilingenjör. Och där får vi möjligheten att åka utomlands och göra en del av utbildningen utomlands. Och då valde jag att åka till Hongkong. Min skola där jag pluggar är ett av Asiens bästa universitet. Och sen så är Hongkong Asiens finanshubb. Och i och med att min utbildning är inriktad mot finans så är det en fantastisk möjlighet att vara i Hongkong där det händer, uppleva den asiatiska kulturen, vara på plats och förstå mentaliteten. När jag är ledig finns det otroligt mycket saker man kan göra. För det första så kan du vara i stan, det finns fantastisk shopping, maten är helt fantastisk. Mycket i Asien kretsar ju kring maten, att man äter tillsammans, att man alltid har någonting man går och äter på. Det är den största skillnaden mot Sverige. Det är alltid liksom ett café, du tar en te eller du köper en kaka eller liksom alltid någonting som man äter. Hongkong-kineser generellt är väldigt intresserade av västerlänningar. Så vet jag inte om det är speciellt för svenskar eller skandinaver, men generellt av västerlänningar. Jag skulle absolut kunna tänka mig att bo här. Om någon erbjöd mig ett jobb eller om jag sagt ett jobb själv så skulle jag inte tveka överhuvudtaget. Jag skulle flytta direkt.